Det vet det tusen. Det ska vara 105 000 i alla fall. 105 000 kronor får Bente Nysäter om Emma Gissan vinner den sista och femte och sista V5-avdelningen. Vi återkommer till bingolottohästen som vanligt i slutet av programmet. Nu har vi hästarna i volten inför den första V5-avdelningen där favoriten heter Smokey Joe. Han har nummer 11, tränas och körs av Tommy Hané och står nu just nu i knappt tre gånger pengarna. En orolig herre Smokey Joe. Ja, han var ju ute som stor favorit på V75 senast och galopperade då efter ett varv ungefär. De är iväg och det är galopp från start för en av de mera betrodda femhotsare nummer 5, Gossip Hornline, medan Smokey Joe är lugnt iväg från sitt halvluriga elfte spår. Galopp däremot också för nummer 15, Ben Rex. Först in i kurvan är nummer 2, Surrocky, en 20-hotsare. Och där galopperar Smokey Joe igen. Smokey Joe i galopp igen. Favoriten galopperar mitt i första kurvan. Tappar alla möjligheter att hävda sig här. Samtidigt var det också galopp för nummer 8, Love Story, som är väck. Nästan upp mot första 500 meterna där. I en 18 har jag på min klocka. Vi konstaterar att favoriten Smokey Joe är 60-70 meter efter sista häst. Och han har inte med det här att göra denna afton. Ändå försökte Tommy Hané att ta den mycket varsamt. Han gick ut i tredje spår i första kurvan där för att undvika störningar. Och ändå så galopperar hästen. Utan på ledaren har vi en stark rackare. Det är 7-årige Fuxen nummer 4, Veinar, med Örjan Kihlström. Andra par utvändigt. Som andra häst i andra spår sitter nummer 7, Actress Jean, med grön kusk Kjell Brandt. Men i ledningen en överraskning nummer 2, Surrocky, som kommer upp mot första varvet. Där man avverkat efter 1.21. Så ser det ut när det snart bara återstår ett varv. Man tittar bakåt, vi ser till exempel i ryggen på ledaren. Där sitter bra placerad nummer 1, Felix Hornline, Kjell Wallin. Titta också på hästen som sitter som fjärde häst i andra spår. Fjärde par utvändigt som vi säger. Det är nummer 14, Västerbo Bahia. Det är en häst vi känner igen från tuffare sammanhang än det här. Hon kan ställa till någonting. Jag konstaterar också att favoriten 11, Smokey Joe, trots allt har fått kontakt med fältet. Han sitter allra sist i högerkanten på bild just nu. Den här Veinar som ligger utanpå ledaren med Örjan Kihlström galopperade ju på upploppet i V75 senast. Bara 150 meter kvar så galopperar. Surrocky 20-åtsaren drar på där framme. Dalmas, Kenneth Karlmats i sulken. Så letar Felix Hornline nummer 1. Lucka i ryggen på honom. Veinard håller sitt tempo. Det är en entaktad rackar ut i banan. Det är nummer 7, Actress Jean. I ryggen på Actress Jean så ser jag att nummer 10, Ulto Prins tassar. Det var också galopp där för nummer 14, Västerbo Bahia. Upploppsklockan ringer. Här kommer en överraskning. Nummer 2, Surrocky, rycker åt sig någon längd in på upploppet. Kenneth Karlmats från Romme sitter belåtet tillbaka, lutar. Han har kontroll på det. Han tittar sig lite nonchalant ut och Kenneth, han har fixat det. Det inleds med en överraskning här på Solvay ikväll. Nummer 2, Surrocky, vinner den första V5-avdelningen. Ja, Fyra Veinar. Vinnaroddset 19.41. Riksfemomsättningen ikväll 15,5 miljoner. Värdet 370 kronor. Bäddat för fina V5-pengar ikväll med andra ord. Här har vi hästarna i volten inför den andra avdelningen. Det är ett stegelopp, 2640 meter. Två hästar är strukna. Nummer 10 Marmik och nummer 15 Leroy Broline. Och stor favorit den här grabben. Nummer 14, Result, och hans tränare Roland Korsar. Segerrika, segervana, mest sträckare ikväll på V5. Har dubbla tillägg på konkurrenterna, men brukar ju vinna på Solvalla. Ja, vann ju som bingolotta häst senast. Ska det bli riktigt stora pengar, då måste ju på något sätt Korsar och Result förlora här. Ja, det är en galoppör från start. Det var innerspåret nummer 1, Christy Kogan, som tog ett par galoppsteg i alla fall. Första biten, jätteskräll med 5, Comfort Me. Vi var överens om att Result hade 2 tillägg och han kommer alltså dröja länge innan han blandar sig i leken. Upp utan på ledaren nummer 7, Poncho C. Där bakom 2, Don Vincitore, som utvändigt har nummer 6, Fager Sund. Och sen är det väl Senita Görme, Claes Svensson, som börjar avancera här och på förhand kan man väl gissa att det här loppet ska stå mellan Senita Girl och Risott, men osvuret är ju bäst.
andrahands favoriten, alltså klar andrahands favorit nummer 11 Zenita Girl, har snabbt startat och övertar ledningen redan 1900 meter från mål. Något överraskande utveckling tycker jag. Nej, jag trodde faktiskt att Claes Svensson, som ju kör väldigt offensivt, skulle göra så här. Nu ska vi se vad Korsar gör, om inte han börjar tåga också. 1700 meter från mål är även favoriten Resort på väg fram i spåren. Ska jag försöka trycka av en klocka där på Zenita Girl, så ser jag att hon har öppnat första varvet på 1.17,5. Och då har alltså täten öppnat betydligt långsammare. Nummer 11, Zenita Girl, har 1500 meter kvar till mål, har i sin rygg 20-åtsaren 5, Comfort Me, och så är det då Resort som i sin malande stil har tagit sig fram utan på ledaren. Så ser det ut 1400 meter från mål. 900 meter från mål då, 11, Zenita Girl, nu under mangling av nummer 14, Resort. Jag tror det kommer att stå mellan de här två starka, rejäla hästar som tål att gå. Jag tycker Claes Svensson själv har lagt tempo på det för att inte ge Resort någonting gratis där ute. I ryggen på ledaren är det 5 Comfort Me, och så ser vi att de andra har bekymmer. Stentufft tempo nu på sista långsidan. De här långtradarna, det är andra hans favoriten och favoriten som försvinner från fältet. Som fjärde häst har vi 2 Don Vincitore. Han har kanske lite kraft kvar, men knappast, va? Fagersund kommer också donandes ut i kurvan, men det är för långt fram. 11 Zenita Girl rycker ifrån här. Det är en 6-åtsare som sticker undan för Resort. Men vi vet ju å andra sidan att Resort har sin bästa bit kvar. Mindre än 300 meter kvar för nummer 11 Zenita Girl, som sticker ifrån med 3-4 längder. Claes Svensson tittar sig ut och lite oroligt. Resort närmar sig igen på upploppet. Där är också en liten attack från nummer 9 Baron Schmidt. Zenita Girl tröttnar lite in mot mål. Det är 9 Baron Schmidt som närmar sig ut i banan. Resort tar meter för meter, men jag tror det är för sent. Zenita Girl i mål, hon har fixat det. Seger här i V5s andra avdelning för nummer 11 Zenita Girl och Claes Svensson. Segen till Mantorp. Schmidt en jätteskräll och nummer 14 Resort favoriten. Odds på vinnaren 5,96. Vinnartiden fina 1,16,8. Observera strykningarna på nummer 10 och 15. Och VFN-värdet upp till hela 1,262 kronor. Därmed är det dags för kvällens första riktiga höjdare, V5 avdelning 3, Grains lopp. Grains. V5-3, en häst är struken, nummer 9 Tips Tribut. 8 högklassiga treåringar återstår och de kommer från olika delar av landet. Roland Korsar kör favoriten nummer 6 Bellman. Korsar som är ute efter revansch efter den halva missen med Resort i förra loppet. 2140 meter är distansen och startbilen släpper fältet där. Och det är Bellman favoriten som är ute efter ledningen. Det är däremot galopp för nummer 4 Bambi Knife B. Hårdkörning in i kurvan. Det är 6 Bellman som kommer först till plankan i alla fall, medan Bambi Knife B tas ur loppet. 6 Bellman är 2-åtsare. Det är galopp för nummer 3 Corey Pride. Så ser det ut efter 400 meter med en väntad utveckling. 6 Bellman, en start, en seger hittills i år i ledningen. Har i ryggen nummer 2 Jigger, där utanpå hänger 7 Falnos Cachet. Vi ser hur öppningen var första 500 meterna. Jag har en 16, en 16,5 kanske. Jag sitter och tittar med väldigt intresse på de här treåringarna. Det här är ju hästar som vi kanske får se 4, 5, 6, 7, 8 år framåt. En del är ju väldigt hållbara och tävlar väldigt länge. Den här Bellman ser ju väldigt fin ut i spetsen. Han har startat en gång i år, Bellman, på Jägersro, där han vann ett penningstintlopp med 100 000 kronor till vinnaren och gjorde det rejält. Bellman som har nummer 6 alltså och leder 12 meter från mål. Den första attacken kommer, det nummer 5 Mr. Spender med vitklädde Jim Frick som förbättrar sig. Bellman upp mot första varvet där. En 21 fick han lugna ner tempo till. Mr. Spender kom ingenstans, backas tillbaka i fältet. Kanske beroende på att Ludwig Colgini bakom nummer 7 Fannos Cashy utan på ledaren klart markerade att kom inte här och sticka upp, jag tänker inte släppa ner dig. 900 meter kvar av loppet då. 6 Bellman med 7 Fallnos Cash utvändigt i ryggen på ledaren sitter perfekt nummer 2 Jigger Stig och Johansson. Utanpå Jigger sitter Kalmar hästen nummer 8 Thunderbird med finländske toppkusken Veijo Heiskanen. Så var det galopp för nummer 1 Galär som försvinner. Intressant det här med Jim Frick och
Mr. Spender som ligger då femma där. Mr. Spender har jag inte riktigt koll på hur mycket han kan egentligen, därför att han har bara galopperat på slut. Nu är det tuff körning, Juno, i sista kurvan. Det är sex Bellman som biter ifrån sig. Fallons Cashier ser fortfarande bra ut utanpå ledaren, men vad kan åtta Thunderbird i ryggen på Fallons Cashier? Jag tycker det ser ut som Bellman har problem just nu. Ludde Colgini, Jägersros champion, vänder sig om, kontrollerar konkurrenterna just nu. Så springer Fallons Cashier ut. Orutinerat vid ingången till upploppet. Upploppsklockan har ringt. Här kommer de. Bellman är tapper invändigt och kontrar. Fallons Cashier har problem. Bellman är urstark där. Han vann från ett tråkigt lopp på Jägersro. Han visar återigen att han är en topphäst. Fallons Cashier försöker sista biten, men det går inte. Det är andra raka på två försök för Bellman, som definitivt visar att han kommer att tillhöra årgångstoppen bland treåringarna. Här står... Och värdet nu 1477 kronor. Hederskillaren är Bellman. Han är verkligen utrustad med vad man kan, eller säger på trådspråket, löphuvud. Han vill vinna. Då är det dags för V5 avdelning 4, som samtidigt är dagens dubbel avdelning 1. Struken här nummer 7, Docks Last Try. 14 hästar återstår och alla längst bak är favoriten nummer 15, Supergul, som körs av vitklädde Jim Frick. Med sträckar och Toto-favorit. Och de är iväg. Starten har gått här i V5 avdelning 4, dagens dubbel avdelning 1, och Supergul från sitt tillägg stod 20 meter bakom de andra, får en pangstart, är på väg här ut i banan, så det galopp för Supergul. Det gick för fort, Supergul galopperar liksom nummer 2 Ditka Jubilee, och det var också galopp för nummer 5 Delvin G. Hovsten. Tre galopper här från början i dagens dubbel avdelning 1, där den tidiga ledaren heter Multipurts utmanas här utav Leif Vita, som kör nummer 4 Twilight Pool. Hästarna kommer upp mot första 500 meterna som öppnat efter 1.17, och då är det nummer 4 Twilight Pool med blå och vita dalmasen Leif Vita i ledningen före 6 Multipurts. Där bakom ser vi en av de mera betrodda, det är nummer 1 Super Leo med Erik Svensson. Vitas hade alldeles klart för sig när han körde till och tog spetsen. Den här Malte Pierce var ute senast, var väldigt dålig då, och Vitas var säker på att Lennarsson skulle släppa. Det är mycket taktik i de här loppen. Trea från slutet sitter favoriten Supergul, som alltså fortfarande är med i loppet. Ni ska inte räkna bort honom. Det var då attack från en betrodd kille, det är nummer 10 Cherokee Pirol med Robert Berg från Bergsåker som är på gång. Tempot första varvet är 19,5, och då är det Cherokee Pirol som hastigt kommer fram till nummer 4 Twilight Pool och är på väg att få ledningen nu. Nu ser det inte ut så, 900 meter från mål, det är kubbning mellan de två första där framme. Twilight Pool med minsta möjliga marginal får dit fötten i alla fall och behåller ledningen hårt ansatt utav 10 Cherokee Pirol, som är en knapp 10-åtsare. Bäddar det här för någon bakifrån? Eller är de så här bra, de som kör till så tidigt? Eller kommer det någon så småningom på upploppet och bara väser till och åker ifrån dem? Ja, den första som kommer i alla fall nummer 14, Armbrough Drew, som snabbt förbättrar sig. Drar med sig nummer 12, Master Robin. Vi har då in i sista kurvan 10 Cherokee Pirol före 14 Armbrough Drew. Där bakom ser ju 12 Master Robin lysande ut. Fram också som snart fjärde häst nummer 13 Quick Dealer, och ser i ryggen på Quick Dealer återkommande Supergul. Det är mindre än 300 meter kvar av loppet. Hästarna är på väg in mot upploppet. Här kommer de. En överraskning på väg. 30-åtsaren Armbrough Drew har tagit över, så det är 12 Master Robin som ställer en allvarlig fråga. Det är 12 Master Robin som kliver förbi. Elegant avgör han hur enkelt som helst. En 10-åtsare på väg mot mål. I sucken sitter Tommy Hanén hur säker som helst. 12 Master Robin vinner dagens dubbelavdelning 1. Grattis Tom. Vann för 13 Quick Dealer och 14 Armbrough Drew. Vinnaroddset 10,23. Och värdet 5924 kronor. Vi är också skyldiga eventuella odds på dagens dubbel. Jag noterar att nummer 5, Kramer Cash, är favorit i loppet. Tillsammans med Master Robin ger han 31,23 odds. Bingolottohästen Emma G. Sun ger 56 gånger pengarna om hon skulle vinna. Och här är hon då, bingolottohästen nummer 3, Emma G. Sun, och hennes tränare Stig Johansson.
MIG Sun som kan ge Bente Nysäter från Håbo i Västergötland 105 000 kronor. Men det här är ett tufft lopp. 8 kanonhästar med bakom startbilen. Nummer 4 Kibovi är struken. Och Toto favorit faktiskt. Skåningen 5 Kramer Cash. 1640 meter startbilen accelererar. Och de är iväg. Det är galopp direkt för 8 Bonnie Lakeland. Och det är tuff körning såklart första biten. Det är ett Antonio IT som attackeras av Bingo Lotta hästen MIG Sun som tar ledningen. Som trea är det nummer 7 Prima Vista. Fram i andra spår då Toto-favoriten 5 Kramer Cash. Där är också som femte hästen intressant norrman som heter Dark Secret och körs av Peter Glittum. Så ser det ut. Det här är ett riktigt kanonrace, Hans G. Vilka hästar det är ute. Spännande och ovisst och fart blir det. Lite överraskande utveckling tycker jag att Bingolotto-hästen var så snabb första biten. Hon har öppnat första 500 meter efter 1.15. Det här är ju väldigt intressant att se hur mycket hon kan i årets första start. Ofta brukar ju hästarna behöva ett lopp i kroppen och Stigo var ju lite grann inne på det själv också. Årets bästa treåriga stod förra året får vi väl säga. Vann 9 lopp på 12 försök och tjänar nästan 1 miljon. Årsdebuterar nu inför en viktig säsong. Hon leder då 900 galopp för Kramer Cash. Helt överraskande slänger sig Toto-favoriten 5 Kramer Cash i galopp. Hans dag är förstörd. Bäddar ju naturligtvis för MIG Sun som ser kanonfin ut där framme. Utan på ledaren har vi norrmannen Dark Secret i ryggen på ledaren 1 Antonio IT. Och så tittar på hästen som är 4. Det är nummer 9 Little Brother som vi känner igen från Riksfemman tidigare. En kanonhäst som har alltid ett skarpt upplopp att komma med i sulken där Örjan Kihlström. Det är de 4 första det handlar om. Kraftig temposkärpning in i kurvan. MIG Sun 105 000 kronor. Bente Nysäter, jag ser hur Bente Nysäter ser spänd ut. Vem skulle inte göra det? Upploppsklockan har ring. Här kommer de. MIG Sun rycker undan. Det är Dark Secret där utanpå. Så är det Little Brother som spelar ut sin speed. Stig och Johansson hejar på sin häst där invändigt. Tittar ut och det är Little Brother som går fortast just och han kommer att göra det igen. Little Brothers snuvar Bingo Lotto hästen MIG Sun på segern. Det är en seger igen för den där omöjliga Örjan Kihlström. Tvåa blir han. 5.82 och titta på tiden. 1.14.01. Ja, hon försöker att se glad. Kvällens riksfemma. Nummer 2, 11, 6, 12 och 9. 5 rätt, 21 672 kronor.